fel planet. God morgon! Och nu, en bit av livet med Pizza Steve! Herr Gus, hur är vädret där uppe? Måligt, men viss chans. Låter schysst! Kan du göra mig en stor fet tjänst och låna mig din hårborste? Varför? Så att jag kan borsta mitt tjocka och luxuösa hår. Hårborste, tack! Du har inte tjockt och luxuöst hår. Du har inte ens hår. Måste Pizza Steve bevisa att du har fel igen? Du säger många saker jag inte tror på. Men den här gången så säger jag ifrån. Var tog du vägen? Jag kan inte se dig. Här borta. Framför fönstret. Du, det ser ut som du har tjockt och luxuöst hår. Och vad har jag sagt till dig hela tiden? Är det där en mopp? Nej. Mitt tjocka och luxuösa hår är mer regelbundet i den här dokumentären om mig själv. Pizza Steve! Med kant och allt. Hej, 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 hej! Oj, det är vad jag kallar tjockt och luxuöst hår. Slut. Jag såg inte den där hårstrå i videon. Just det, jag glömde. Det här är en omklippt version. De klippte bort mitt tjocka och luxuösa hår. Jag vill inte behöva göra det här, men jag antar att jag måste. Med de här specialglasögonen så kommer du definitivt se mitt tjocka och luxuösa hår. Men de här glasögonen får allting att se ut som om det har tjockt och luxuöst hår. Fort! Pizza Steve! Jag måste låna ditt hår! Kommer om en sekund! Du vet väl att han egentligen inte har... Shh. Vi väntar på Pizza Steve! Här har du farbror farfar! Wow! Vilken tjock och luxuös hår! Så hela den här tiden du har pratat om ditt hår så har du egentligen menat din tama kanin? Självklart! Vad trodde du jag menar? Är du helt säker? Fem tusen år senare. Okej, jag tror dig. Förlåt för att jag inte trodde dig först.